Hejsan hejsan, alltså ni fattar inte hur man taggar er på den här videon. Vi ska göra, eller jag ska utsätta mig själv för att testa lite olika asiatiska snacks. Alltså det var typ ett år sedan jag gjorde det sist, så att jag kände att nej, nu är det dags. Nu ska jag utsätta mig för intressanta saker igen. Jag har då varit på Saigon idag, heter det. Jag vet inte om det bara heter så här. Det är i alla fall en asiatisk butik, en stor. Och jag har hittat lite roliga grejer. Eller en del roliga grejer. Som vi ska testa egentligen. Jag ska testa. Jag vill egentligen, alltså ärligt talat, försöka hitta goda saker. Och se ifall det är gott. Men jag vet inte. Vi får väl se. Jag har 4 stycken drickor. Sen ser jag typ godis och chips. Och typ någon kakgrej. Jag vet inte. Jag har lite olika grejer. Jag känner att jag kanske borde ta bort mitt läppstift redan på en gång. Jag som jobbade hårt på det. Jag känner att jag behöver ett hårband. För att det är bak med håret. Så vi sätter väl igång. Och förresten, alla kommer undra. Jag har ett par linser på mig. Okej, okay, nej men vi kör igång. Jag vill faktiskt testa en dricka nu på en gång. Och det är faktiskt en Fanta. Alltså det är ofta så att sådana typ, eller så i andra länder så finns det typ andra smaker och sånt. Och det är skitkul. Detta är berry flavored. Och på bilden så är det typ hallon och blåbär. Så det känns ju väldigt spännande faktiskt. Den är på riktigt blå. Den är så, dropparna är blå. Alltså jag vet inte. Alltså är det ens Fanta som har gjort den här? För varför finns den i andra länder men inte här typ? Det är en fråga. En fråga man kan ställa sig. Men jag tycker att den är god. Oj. Smakar kanske lite... lite fake, alltså lite fejkat smakerna. Men alltså den funkar, alltså det är väl någonting man testar en gång och sen köper man inte det igen. Jag skulle vilja säga att en 2 av 5. Vi sätter betyg, det är alltid kul. Nu känner jag att jag, vad vill mina smaklökar ha? Vad känner ni för? Godis, ja jag håller med. Det här. Vad är det för något? I allmänhet så finns inte så mycket typ så här godis, alltså godis i såna här butiker. Utan det är liksom väldigt skumma grejer, alltså det, jag vet inte, det är typ torkade grejer och sånt mest som är inlagda i något konstigt äckel. Men det här är inte, och förresten, på Snapchat, följ mig på Snapchat. Då var det så att jag snappade lite när jag var där. Och då sa jag, åh det var något roligt som hände, har jag berättat i videon. Och det var så här att vi gick runt där och kollade och sånt här. Och sen så kommer en man upp till oss. Eller sen, han kommer fram till oss och bara, oj är det du som är den här kända eller vad det var han sa. Och jag bara, jo, ja. Och då till hans, typ, jag vet inte, hans barn, om jag kommer ihåg rätt, följde mig. Och, och han berättade också att efter att jag hade gjort de här videorna när jag testar asiatisk snacks så har det liksom strömmat ungdomar till butiken och ska köpa massa grejer, så det är jättekul. Så vi snackade en tag och det var jättetrevligt. Men det komiska var att den här, alltså... jag åkte liksom, alltså med mjukiskläder. Jag hade mjukisbyxor, mjukiströja. Jag hade liksom, jag hade egentligen behövt tvätta mitt hår. Jag var osminkad och typ, jag åkte idag då. Och jag tänkte så här, idag ska jag bara not care. Så kommer han fram till oss och ser ut så där. Man bara, well, that happened. Och sen så var det några andra ungdomar som kände igen mig. Så det var, man tänkte att jag kanske borde haft något annat på mig. Det här då. Detta är då, alltså... caramel toffee tror jag det. Kiki. Vokna frut. Men det är olika smaker i alla fall. Ja, och på dem så finns det också, eller är det få? Det här går ju bra. Det är bilder på. Det här är i alla fall ananas, det finns jordgubb, det finns citron, hallon, sa jag jordgubb, whatever. Jag vill ha en hallon. Jag tror faktiskt att de här kommer vara väldigt goda. Såna här grejer är alltid goda, alltså såna här som är lite tuggiga. lite tuggiga. Mm. Åh, vad mycket smak den har. Den är just mycket smak. Sjukt god. Mm. Oj, de här kommer jag äta igen utav mig. Oj. Hör ni ens vad jag sa? Ska man testa den till för att värdera liksom jämnt så att man inte bara, jag tar bara en och så utvärderar jag efter det. Men nu tar vi en till. Jag tar citron. Jättegod. Jag är ju en sån som jag gillar mest svensk godis och jag är väldigt tveksam till typ sånt här grejs. Men den här smakar som svensk godis. Kiki, vakna, kolla. You did well.
Cheers. Okej, vad ska vi testa nu? Nu vill jag ha något chipsigt. Jo förresten, alltså det är väldigt svårt i de här butikerna för att alla så här chips och sånt, de är typ så här smaksatta med typ så här seafood, det är chicken, barbecue och typ shrimp och massa sånt där. Alltså köttiga grejer. Så att det kan vara lite svårt att hitta om man är vegetarian som jag är. Jag hade liksom ett lite mindre utbud helt enkelt att kolla kring eller välja från. Men jag tycker vi ska testa de här. Cheese curls. Jag vet inte vad det är. Cheese flavored corn curls. Ostbågar, yes. Han var lite söt. Och det det står till mig om honom på baksidan. Hi, I'm Carl. And welcome to my cheese world. Let's ride the cheese swing and go down the cheese slide. While we're munch on Jack and Jill cheese curls. Just keep on snacking Jack and Jill cheese. Ja, vad jobbigt, curls. For some cheesy fun adventures. Alltså snack, det är typ en reklam på baksidan. Wow. Nu har jag höga förväntningar, Carl. They smell tasty. Mm. De här smakar också mycket bra faktiskt. Det är verkligen som våra chips vi har i våra butiker. Eller som våra ostbollar. Ostbågar. Ostgrejer. Eller så är det samma sak på att de har lagt i det i en annan förpackning. För alltså det går ju typ inte att skilja. Alltså jag ger faktiskt en femma på den här. Riktigt gott faktiskt. You did well, Jack and Jill. Carl, stay back with the others. Ska vi ta en dricka igen? Alltså, den här vill jag testa. Vimto Fizzy. Det låter som vomit. Eller, kanske inte, jag vet inte. Alltså, jag vet inte vad det är. Det står kolsyrad läskedryck med Vimto-smak. Sjutton är Vimto? I need to google this before I put it in my mouth. Det känns ju väldigt smart att veta vad det är om man stoppar i munnen sådär. Jaha, oj. Det här var inte ens asiatiskt. Well, oops. Det är för att det var Storbritannien. Alltså, vindruvor, svartvinbär och hallon. Typ i. Okej. Okay. Storbritannien, hello. Ah, ja. Det är från en asiatisk butik. Så då säger vi att det är asiatiskt. Okej. Okay. Det känns som att jag ska explodera. Explodera. Okej. Okay. Okej, okay, den är röd. Den här gillar jag. Den smakar mer som en den rätta smaken. Alltså det smakar liksom inte fake eller man ska säga. Så alltså väldigt tillgjort, det gör det inte. Den var väldigt, väldigt god faktiskt. Jag ska ge den här 4 av 5. Jag har typ helt glömt bort vad jag gett de andra grejerna. Jaja, det är lite svävande det här. Vad står det där? Jag tror att det finns på engelska under. Strawberry gummy candy. It's gluten free. Okej. Okay. Från Japan. Alltså jag är livrädd för tänk om detta typ torkat bara. Att det är så här gummitorkat eller någonting, jag vet inte. Jag hoppas på riktigt att det är godis, inte jordgubbar här. Åh, tack. Titta på det här! Nej. Nej, jag vill inte ta dem till ens. Alltså det smakade alltså väldigt tillgjort. Väldigt, alltså lite annorlunda gummitextur. Så den smakar lite, eller den lite jobbig textur. Den är lite obehaglig typ. Jag kommer inte köpa det här igen, alltså prydigt. Vad säger jag? 1,5. Nej, den var inte rolig. Jag har en till sån här, vi får väl ta den på en gång helt enkelt. Detta är litchi gummy candy. Det är såna här små frukter eller vad sjutton är. Ja, oh. Looks like this. Alltså jag klarar inte av den här konsistensen. Känns som jag har tvål i munnen. Nej! Det lägsta betyget man kan ge på den. Jag vill ha den här. Jag vill ha. Detta är chipsy. Stappissy. Ketchup. Jag tror att det är ketchup smak. Eller så är det tänkt att man ska doppa i ketchup. Att det är typ såhär pommes frites. Nej. Ingen ketchup här. Det är ketchup smak. Så istället för att helt enkelt gå och köpa alltså pommes frites och ketchup så tar man en sån här. Alltså jag gillar ju såna här utan att det är ketchup smak. Det är jättegott. Mamma har åt såna i bilen. Hem. Men alltså när det är ketchup, alltså det känns bara fel. Detta känns som att jag äter en maträtt som är typ torr.
eller så att jag äter torra pommes frites och gör som har ketchup på sig som man har torkat av. Nej, en etta. Nej, blaj. Kakor. Alltså digestivkex typ. Och sen så är det mjölkchoklad på. De har varit typ med 50% på. Så ingen ville ha dem helt enkelt, så jag tog dem. Alltså det är ju på riktigt digestivkex med lite choklad på sidan. Åh, vad det smular här. Men vad, det är också från Storbritannien. De ljuger ju. Jaha. Okej. Okay. Kanske jag får ändra titeln till en brittisk teststudio. Jag ger väl en 3 av 5. Helt okej, okay, Britain. Varför har de brittiska grejer när det är asiatiska saker jag vill ha? Jag känner mig lurad. Vi tar en dricka. Den heter Fun Marble Drink. Are you sure about that? Och detta är melonsmak. Och det har många smaker här. Så det var kul. Och kärnan. Det är en sån här avancerad grej. Med typ en kula eller någonting. Ja, och hur var det du tänkte jag ska göra det här? Maffa? Okay. Men va? Jaha, man ska ha den här. Och så ser det, alltså det är en kula där. Så ska man sätta den här på. Eller? Ja, och så ska man trycka så att kulan typ åker ner, tror jag. Nej. Men åk ner! Det är väl visst så man ska göra. Jaha, så. Man ska ta ut den här. Det visste jag väl. Nu. Säkert jobb för en dricka liksom. Oh! Det ryker om den! Okej. Okay. Säkert med att jobba för en dricka. Okej, okay, nu har kulan åkt ner där typ. Luktar väldigt tillgjort. Men vi köper det. Det är en läsk. Är det här melon? Alltså det är väl gott att dricka så här en gång. Men det är inte någonting... Ja, det går typ 20 spänn. Jag lägger inte 20 spänn per här igen, alltså. Men den är god, jag kommer dricka upp den för att det är läsk. Sött. Lite så här trevligt egentligen med den här kulan. Det känns ju verkligen som att jag har jobbat för den här drickan. Det känns ju bra ändå. Jag ger den typ en 2 av 5 för att det smakar inte melon. Jag har en till, men jag väntar med den faktiskt. Vi kör de här. Och det matchar mig. Flower Kiss Candy. Ja, det är blomgodis. Alltså, påsen är ju väldigt söt. Det finns massa olika smaker, tror jag. Det finns typ gul, rosa. Jag undrar nästan om det är en typ en röd vinbärsbuske eller någonting. Jaha, men detta kanske är typ siren, jag vet inte. Detta kanske är siren. Eller detta kanske är, vad heter sånt där gul saft? Alla vet vad jag menar. Nu kommer solen fram. Hej, vi tar den rosa för att jag är rosa. Det är en sån här, en hård karamell. Jag har svårt att bestämma mig om den smakar blommor eller inte. Jag tycker den smakar gott. I början var det lite konstigt, men det kanske var för att jag vände mig eller någonting. Vande mig. Jag måste testa den till. Vi tar den blå. Nej, vi tar den gula. För jag vet vad det är, men jag saft på de här blommorna. Vad heter det? Fläder! Lyckan. Hade vänta, va? Den är i samma färg. Snälla säg att det inte är att de ljuger för mig. Tänk om det blir samma smak. Det är samma smak! Det var besvikelse. Nej, men den är god. En 3 av 5 faktiskt. Den smakar inte blommor. Tack och lov. Alltså jag är faktiskt nöjd. Jag har ju goda saker sen till ikväll. Euroblockik. Crème prosvod savise mleknog crema. Sa mlekom. Jag vet inte, jag tror att det är typ som så här nougat. I guess. Smakar Nutella. Den är god. Mycket god. I approve. Nutella på pinne. I styckform. 4 av 5. Nu ska vi testa den här drickan. Detta är en gul och det är ananas och det är jättesött ananas här på. De är roliga ansikten. Och nu har jag då koll på hur man ska göra det här. Ja, den gjorde det åt mig. Bara check. Okej. Okay. Det kom på linsen. Jag måste rädda kameran innan jag räddar mig själv. Jag är helt blöt.
släva min stackars dyra kamera. Alltså det här var det ju. Den exploderar. Alltså kolla på mig. Jag är helt, alltså kolla på det här. Helt blöt och golvet och vad har jag gjort för att förtjäna det här? Jag känner mig faktiskt lite kränkt. Lite spänning i vardagen på hög nivå. Men alltså kolla på det här. Jag fick ju ansiktet också. Be careful kids. Before you buy this. Okej. Okay. Bäst att den är god nu. För jag offrar min kamera och mig själv. Min säkerhet. Det smakar väldigt fejkat också. Det var liksom ingen höjdare där. En etta. Nu har vi en sak kvar och det är det här. Oj. Detta är chili smak på chips. Jag hatar starka grejer. Grejer. Jag orkar inte med det här. Jag vill ha ett som inte har så mycket på. Nej, be brave. Stay wild. Räfflade orangea. Och det här är väldigt starkt. No, man kan ju göra till min bror Mats. Han är ju kung på sånt här. No, alltså de är faktiskt väldigt goda. För att de är starka. Det är inte överdrivet starkt. Jo, det kanske det. Jag känner att detta är lite overkill för mig. För att jag liksom har svårt för peppar till och med. Peppar på mat och det här är liksom chili. Så jag känner mig ganska stolt över att jag klarade av det här. Men det är inte någonting jag ska fortsätta att äta. För då kommer jag explodera. Ja, explodera. Kul va? Detta var faktiskt allt jag skulle testa, eller skulle testa den här videon. Och alltså jag säger faktiskt att de här Kiki Vokna frukt, de var godast. Och de där ostbågarna. Men ja, jag hoppas verkligen att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Så hörs vi. Hejdå!